Hej, då var det Per här från Auktionskollen. Nu ska jag visa er 8 stycken intressanta auktionsobjekt som går under klubban nästa vecka. 2 av dem ser ni på bilden där. En riktig bjässe till skotare. En otroligt stor maskin. Den ska vi kika på. Och så ska vi också kika på den här andra fordonet i bilden där. Vad är det för något? Är det en båt, ett flygplan, en helikopter eller är det någon typ av bil? Det ska vi kika närmare på om en liten stund. Sen är det ju 6 objekt till som kommer alldeles strax. Det jag också gör här är att jag gissar ju vad slutpriset ska bli. Och det kan ni också göra genom att skriva ett pris i kommentarsfältet. Och så tävlar vi lite om vem som kommer närmast det verkliga slutpriset. Så funkar det här på Auktionskollen. Jag bjuder på en hel del annat också. De här objekten som jag tittar på, då letar jag upp lite extra material. Lite kul inslag från YouTube som jag också tipsar om och vi kikar på tillsammans. Och så har vi det här med veckans vrak. Något som är risigt, trasigt, som man kan göra en bra affär på. Och den här veckan så kanske det är något som ser ut som ett vrak, men kanske egentligen inte är ett vrak, men ändå kan bli en bra affär. Så tänker jag lite i alla fall, och det tänker jag berätta mer om allra sist i den här filmen, för det är då vi tittar på veckans vrak. Det vi börjar med, det är ju att kika på förra veckans objekt. Hur gick gissningarna? Hur gick mina gissningar? Hur gick era gissningar? Det redovisar vi. Och det ska vi göra väldigt snart. Först vill jag bara tacka för alla som trycker på gilla och prenumererar på kanalen. Jätteroligt att se de här siffrorna öka. Det är jag väldigt tacksam för. Så tack så jättemycket för det. Och nu ska vi ta och kika på förra veckans objekt då. Och det vi tittade på först förra veckan, det var ju den här riktigt fina Ford-traktorn. En Ford TW15. Det är ju inte vilken traktor som det här, va? Det är en stark rackare på 131 hästkrafter. Den här var från 89 och hade bara gått 6700 timmar. Och hade AC och det följde med kedjor till framdäcken. Lite osäkert var det på timmätaren där. Här har det kommit in lite gissningar som jag tänkte redovisa. Jag har dem uppskrivna på en liten fusklapp här så jag håller ordning på det. Och gissningarna har funkat så här att Ralf gissar på 149 000, Per Björk på 142, Arne på 145, Niklas på 225 och jag gissade på 150 000. Hur gick det med den fina Ford-traktorn? Det gick så här. Den där, den är såld. Den har fått en ny ägare och här stack det iväg lite grann. Det var många som gillade Ford-traktorn. 182 000. Det var väl ett rätt högt pris om man jämför med våra gissningar. Det var väl Niklas som gissade lite högre på 225 då. Men närmast, om jag har räknat rätt, blev faktiskt jag själv som gissade på 150. Men det var ju ändå en ganska bra bit ifrån. Men kul att den här fina traktorn fick ett ganska högt pris. Och jag tror det är en glad ny ägare till den där. Vi kör nästa. Då var det ju en fyrhjuling med den här lilla griplastavagnen efter. Det var en Suzuki King Quad 500 med den här Avesta-vagnen. Den hette Forester eller någonting. Från 2022, så det här det var ju nästan nytt. Hade bara gått 85 timmar. Honda-motor var det till det här hydraulaggregatet här. Så det är ju bra grejer. Och se lite extra utrustad ut gör den också. Det var ju ramstyrning. Den ser man lite här nere på den här vagnen som gör att man svänger smidigt i skogen. Det var ju även drift på vagnen. Och en vinsch fanns det på vagnen som var fjärrstyrd. Och den här fyrhjulingen var utrustad med handtagsvärme. Så det var ju lite lyxigt. Här har också kommit in lite gissningar. Här har Ralf gissat på 162 000. Niklas på 152. Peder har gissat på 210 och jag gissade på 175 000. Hur gick det här? Det gick så här. Här är det så att reservationspriset är ej uppnått. Så den här är än så länge osåld. Sen vet man ju aldrig om det sker någon typ av förhandling.
Vilket kan ske. Och det kanske sker imorgon eller någon dag senare. Så den kan ju bli såld ändå. Men just nu är den osåld och högsta budet var 161 000. Närmast är det Loralf på sina 162. Men vad det slutar på, det får vi inte veta. Vi tittar på nästa objekt. Då var det ju den här lilla gulliga vagnen. Den såg ju himla rolig ut. Det var ju en motordressin MDR-131. Mm. Den där var tillverkad någon gång gissningsvis i slutet på 50-talet. Hade bara gått 675 mil. Det satt ju en Volvo B16-motor i. Och spårvidden var drygt 1,4 meter. Jag fick lite tips om det i kommentaren också. Det tackar jag för. Det är alltid kul att få lite fakta. Den startade dock inte. Så lite renoveringsobjekt var det väl ändå. Men den ser ju väldigt hel och fin ut. Både ut och invändigt faktiskt. Här var det också lite gissningar som har kommit in. Här har Ralf gissat på 9500. Per Björk på 13500. Arne på 5500. Niklas på 5000. Lars på 10 000 och jag gissade på 25 000. Jag gissade högst med marginal. Hur gick det här? Det gick så här. Den här är såld för 15 000 kronor. Det var väl ett ganska bra pris tyckte jag då. Och vem gissade bäst? Eller närmast ska vi säga här. Det var faktiskt Per Björk som gissade på 13 500. Det är inte så långt ifrån. Det var en snygg gissning. Så gick det med den. Det är säkert en glad ägare till den där också. Får vi se om den hamnar på ett spår eller om den blir ett lusthus. Det kanske är synd. Det är väl bättre att få ett spår. Ja, kul objekt och kul att den blev såld. Vi tar nästa objekt. Då var det dags för väghyvlen här. Det här var ju en junevväghyvel. Och den var ju faktiskt utrustad här ser jag med det här system 2000 med de här taggarna på bladet. Som är lite grusbesparande. Den där den var från gissningsvis tidigt 60-tal. Den hade stått i 2 år. Nästan oanvänd. Men var väldigt väl underhållen av tidiga ägare. Och det syns lite. Den här har fått ganska mycket kärlek under åren. Och den var i fungerande skick. Även om den är ganska gammal. Här ser vi det här bladet. Med den här, de här system 2000-taggarna. Den hade nog också fått ett nytt tak. Det såg inte ut att vara riktigt original. Anledning okänd. Hur var det med gissningar på väghyvlen då? Ja, men det trillar in några stycken också. Där har ju då Ralf gissat på 32 000. Arne då till med 85. Niklas på 35 000. Lars på 31 500. Och så gissade ju jag på 55 000 då. Här ser vi taket. Så såg det inte ut på de här gamla. Men det ser lite modernare ut med det taket. Så här gick det för väghyvlen. Det var faktiskt ganska rejäl budgivning här. Men såld är den inte. Inte ännu i alla fall. Högsta budet kom bara upp i 65 000. Men säljaren vill ha mer. Så här är man inte överens än. Så den är faktiskt osåld på 65 000. Och närmast här var nog min gissning än så länge på 55 då. Men den kommer ju bli dyrare så kanske... Det är Arnes gissning på 85 som egentligen kanske är mer närmare sanningen nu. Om den blir såld. Trevlig liten väghyvel tycker jag. Vi tar nästa objekt. Då hade vi en fräsch grävmaskin här. En Volvo ECR 145. Väldigt fin grävmaskin. Den var från 2010. Hade gått cirka 7300 timmar. Hade ett S60-fäste. 600 mm stållarver, hammarhydraulik, tiltrotator hade den. Och det ingick en sån här VA-skopa. Den var ganska bra utrustad den här grävan. Och hade ju många timmar mer att ge. Hur var det med gissningar på grävan då? Jo men här har Ralf gissat på 395 000. Niklas på 385 000. Och jag var över 400 000 på 415 000. Steel wrist var tiltrotatorn här. Schaktblad. Ja men fräsch och fin grävare faktiskt. Så här gick det. Den är avslutad.
Men den är alltså inte såld. På Blinto betyder det att reservationspriset inte är uppnått, trots att budgivningen drog iväg till 414 000. Så nej, man var inte nöjd med den pengen, inte ännu i alla fall. Och det var lite synd tyckte jag, för jag var ju väldigt, väldigt nära här med min gissning på 415. Det är bara en tusenlapp ifrån. Så, men man är fortfarande inte överens, så att den kommer nog dra iväg lite till om den ska bli såld. Så gick det med den. Vi tar nästa. Och då var det ju denna. Den här var väl riktigt, riktigt cool tyckte jag. En riktigt fin lastbil. En Volvo F12 Globetrotter Imperial heter den. Den var ju från 1991. Så den hade ju några på nacken, men den var väldigt fräsch och hade inte gått så mycket. Bara 40 800 mil. Och det är ju inte så mycket på en lastbil som är så pass gammal. Den var utrustad med den här fina lastväxlan också. Luftfjädring var den utrustad med. Tyvärr då obesiktad. Men ni ser inredningen här med både över- och underslav. Lite rost fanns det väl och lite småfel, men inget direkt allvarligt. Ja, den där var cool. Vi ska se hur det ser ut med bud här. Det var ganska stort intresse med bud här på den här fina lastbilen. Så här ligger buden. Ralf har gissat på 55 000, Kent på 100 000, Arne på 75 000, Niklas på 95 000, Lars på 60 000 och jag låg nog högst på mina 115 000. Ni ser, det är ju lite rost på den. Det kanske skrämde en del. Hytten är nog lite dålig i botten här och skärmar och sådär. Mm, så är det ju tyvärr. Men ändå en väldigt fräsch lastbil. Så här gick det. Den såldes på retrade, eller försök till det i alla fall. Reservationspriset blev ju tyvärr inte uppnått. Den blev osåld och högsta budet var 67 000. Så 67 000 var högsta. Och då var ju Lars närmast på sina 60. Men om den här ska bli såld så tror ju jag att det kommer knattra iväg uppåt 100. Men den här gången var den inte såld. Vi tar nästa objekt. Då har vi ju den här. Den mycket, mycket märkliga maskinen. Man blev ju inte riktigt klok på vad den här användes till innan man fick lite förklaring och så filmen på hur den funkade. Det var ju alltså en stångsågsmaskin. Den arbetade i ledningsgator och sågar ner grenar som stör och kommer för nära ledningarna. Så den där kunde ju sträcka sig om det var 14 eller 16 meter upp i luften. Kvistmaskin av Brun då, tillverkad 1985. Ja, mycket speciell maskin. Hade Ford-motor med turbo på 98 hästkrafter. Ser ut att gå ganska fort på vägen om man tittade på filmen från förra veckan. Dieselvärmare hade den utrustad med. Fjärrvinsch fanns det, alltså en vinsch med fjärrkontroll. Och funkade som den var, men hade väl lite småfel. Det där hjulet användes för att jorda ner i marken då. Det är väl en sån för att undvika risker i ledningsgator. Så att det var ju lite slitage. Hur var det med gissningen här? Jo då. Här har Ralf gissat på 60 000, Niklas på 55 och jag gissade på 75 000. Mm, lite slitage här. Hur gick det då för den här maskinen? Jo, det ser vi här. Den är faktiskt såld. Det är ju kul. Och den är såld för 50 000. Så här var det Niklas som prickade in en bra gissning på 55 000. Så kul. Den här får nog fortsatt liv då i någon ledningsgata någonstans i Sverige. Då är man nog ganska ensam om en sån maskin skulle jag tro. Kul. Nästa. Det var ju förra veckans vrak. Den hade ju ingen motor. Det var ju precis tomt här. Växellådan satt ju i, men motorn stod ju faktiskt bredvid. Det kanske kommer någon bild på det. Ja, det var ju en Volvo LM218. Och timmätaren stod ju bara på 3400 timmar.
Sen om det stämmer eller inte, det vet man ju inte. Men det var otroligt fräsch, både in- och utvändigt. Ser ju inte sådär jättemycket trixad med. Tredje funktion hade den. Två skopor plus gafflar ingick, så det var väldigt bra. Det var väldigt fina däck. De här styrdäcken var i väldigt bra skick. De stora däcken var i mycket sämre skick, men det var ju kedje med. Ni ser vad sprickor det är där. Det var lilla BM-fäste och motorn stod ju bredvid då. Och den var väl egentligen klar för montering då. Kedjorna såg ju också ganska slitna ut där faktiskt. Men det här verkar ju som ett ganska okej köp tyckte jag. Och här kan man kanske få något då till bra pris och kunna tjäna en peng på. Hur var det med gissningarna då? Jo då. Ralf gissar på 15 500. Niklas gissar på 20 000. Och Lars gissar på 17 500. Och jag hade gissat på 25 000. Här såg man växellådan som var kvar där. Så var det. Och hur gick det då med budgivningen? Jo då. Här var det lite intresse. Och det kan jag förstå, för den var fin faktiskt. Ja. Och slutbudet och vinnande bud, det blev 22 500 och reservationspriset är ju uppnått, så att den här LM218 är såld. Den har fått en ny ägare. Och vem var närmast utav oss som gissade då? Det var ju så att det blev jämnt skägg mellan två. Det var Niklas på 20 och jag på 25 då, för 22,5 hamnar ju mitt emellan. Så det är delad vinst till Niklas och mig. Så det gjorde vi väl bra då. Så där. Då har vi gått igenom de där objekten vi tittade på förra veckan. Och är det nu så du gillar det du ser, då får du jättegärna trycka på den där gilla-knappen. Och är du inte prenumerant så får du jättegärna prenumerera och hänga med här på auktionskollen. Fint! Ska vi ta och titta på första objektet för den här veckan då? Vi gör så. Första objektet är den här. Då har jag hittat en traktor, en Valtra A75 med huggarvagn Farma T9. Och vi ska kika på bilderna. Och den här hittar jag på Retrade. Och det är otroligt mycket bilder här, så vi får väl inte kika på alla. Men bra med skopa, det ser ut att vara lite kedjor i där. Det här ser ut att vara ett ganska fräscht ekipage. A75 är ju inte så där jättegammal. Valtra, men den kanske är drygt 20 år ändå. Åren går ju fort. Vi kikar här. Den här vagnen ser ju inte jättesliten ut. Ser ju ut som att den har brukats ganska försiktigt. Det är inte så mycket skav här som vi ser. Lite grann här, men väldigt lite. Och inte på traktorn heller. Däcken är väl lite slitna där kanske möjligtvis. Och här ser vi, det är ett tvåspakssystem med några elknappar här också. Det kanske är för gripen och utskjuta för mig det brukar vara. Ni ser här, det är, ser väldigt fint ut. Lite skav där kanske från skogskörning. Men inte mycket. Ser väldigt fint ut. Och här var det fäste till lastare. Och ni ser här, det är inte mycket skav. Det var ju något som... Är det något problem där? Det ser ut att vara någon spricka i något motorfäste eller någonting. Är det mellan motor och växellåda eller något? Det där såg ju inte så bra ut. Vi får se om det står något om det sen. Det var ju bra att det var bild på det i alla fall. Så att man får se sånt innan. Frontlastan ser ju väldigt rejäl ut. Och den har man ju otrolig nytta av. Utom kanske i skogen där den mesta är i vägen då. Men då får man väl häkta av den. Det här var lite trasigt. Den har väl gått några timmar. Det kommer säkert här på någon bild om vi bläddrar på. Här har vi timmätaren på 6652 timmar. Nej, det är inte så farligt. Jag tror vi nöjer oss här med bilder. Vi kanske kan titta på några åt andra hållet här. Här var det ju lite instruktionsböcker med. Några mindre skopa och pallgafflar. Mycket bra. Och här var det uttag. Och här
Ska vi se, var det vinsch på den här? Med? Ja, det var det. Tror jag, om det ser ut att vara där uppe. Det har man ju himla bra nytta av. Och den ser ju väldigt fräsch ut den här. Farma. Här har vi vinschen också. Och utskjut är det där också. Mm. Lite brukad, men inte farligt. Gött. Då ska vi se vad det står om den. Om det står något om den här sprickan. A75, den är från 03. Så att den är ju som sagt drygt 20 år då. Fungerar med mindre fel kan förekomma. Turboladdad 3-cylindrig motor. 69 hästkrafter, det räcker i skogen. Vi ska se här vad det står. Fäste trima på lastan. Redskap och utrustning. Det är 2 skopor och de här gafflarna då. Och så var det kedje till bakhjul. Backspeglar är kompletta. Står det 3-punktslyft. Inget konstigt skick. Traktor. Traktor nyservad på verkstad. Fungerande bra. Motor och växellåda i gott skick. Anmärkningar info på traktor. Här var det någonting lite med hydrauliken. Och så var det någon spak här. Det var den vi såg som var trasig. Men den funkar att använda med ett provisoriskt mothåll. Mindre skada på ett bultfäste. Där är vi nog. I kåpan till förband mellan motor och transmission. Mm. Spricka finns i godset. Orsak i samband med att övriga bultar brast. Överlast på lastan. Hände för 9 år sedan av tidiga ägare. Men har inte medfört något annat än den synliga sprickan. Man har bytt koppling för 9 år sedan. Och PN där. Och inget konstigt här med griplastavagnen. Räckvidd på 6,3 meter. Och den är från 15 då. Så den är bra mycket nyare. Det var ju ny. 12 meter vajer. Mm. Bra skick. Vajer kapar ner till 12 meter istället för 20. Ja, men det där var väl bra. Inga större konstigheter. Vi ska kika på filmen här med. Här har vi den. Vi kör film. Det där så utmärkt ut. Inga konstigheter. Fin traktor, fin vagn. Det gnaver lite med den där sprickan där i gjutgodset. Det hade man ju gärna varit utan, eller hur? Sen har de då kört med det där 9 år och det verkar ju inte medföra några större problem. Men att man kanske får vara lite försiktig med lastan och inte överlass. Fyller man den där skopan med grus till exempel så blir det ju väldigt tungt. Så är det. Nu ska jag gissa vad det här kommer kosta. Vad ska man säga här? En sån där traktor med frontlastare kostar väl runt 200 000. Tänker jag. Kanske mer. Kanske lite mindre ibland. Men någonstans där. Lite drygt 6 000 timmar. Det är ju poppis med lastare. Och sen en fin användbar vagn också av känt märke och inte mycket använd och bra utrustad och inga skador. Så då tror jag ju kanske att vi ligger där runt 300 000 någonstans. Kanske lite till.
Sen är det där med den där sprickan. Men det kanske är så att man har överseende med det. Mm. Vad ska jag gissa på för pris? Ska jag gissa på någonting lite över 300 000? För jag tror inte man vill släppa det här under. Ska jag säga? Det kan man väl inte göra. Eller kan man det? Det låter ju nästan för billigt. Ja, jag lägger mig nog en lite grann över 300 000. Ska jag säga 315 000 då? Den där vagnen kostar ju säkert ganska mycket. Den är inte jättegammal. Ja, det är ju en chansning. Ibland går det hem, ibland går det inte. Jag tror att jag kommer gissa på 315 000 på det där ekipaget. Vill du gissa? Skriv Valtreda A75 och en peng vad du tror. Tror du 250? Tror du 350? Ja, bara till med något. Får vi se vem som blir närmast. Det kommer vi kolla nästa vecka. Nu tar vi nästa objekt. Då har jag hittat den här fina jullastan. Det var något med den här som jag gillade. Så jag tänkte, den där vill jag ta med. Det är alltså en Ljungby L10 jullastare. Vi kikar på bilderna. Och även denna var ju på Retrade. Det är olika hur det slumpar sig med de här. Jag tittar på lite alla möjliga ställen. Den här ser ju väldigt fin ut. Väldigt rejäla twindäck är det på den här. Den ser nästan ut att kunna gå på vatten. Sticker ut rejält under skärmarna. Och ser ju vara lite originalskick ut. Kanske här att fälgarna har fått en liten upptouchning här inför försäljningen. Men i övrigt kanske det inte är så mycket kludd på den. Ser ju ganska original ut. Ser ju här på de här dekalerna. Om man ser här på lastan med att det är lite slitet som det gör efter ett antal år i bruk. Och varningsskyltarna är inte kladdiga med målarfärg. Och här har vi extra uttag för hydrauliken. Och här är axlarna. Det var inget oljesöl här. Och här ser vi ju att det är nymålat i fälgarna. Så det ser ju fräscht ut. Kanske att hytten har fått sig någon liten uppdatering också på vissa ställen. Men den ser ganska okej ut. Den här från 96 står det på skylten. Det är ju väldigt ren här inne. Det ser ut att vara centralsmörjning också på den bilden. Ser ju det här fästet här. Eller om det bara är ett utdragen smörjpunkt. Vi får se här om det kommer någon info om det. Jo, men det är det. Det är så att man ska nå lite bättre. Ja, det är väldigt rent och fint. Och den var ju även väldigt fin i hytten. Och men här kanske man har fått lite bättringsfärg på sig. Men det är ju inte olagligt. Men den ser ju väldigt fin ut. Vi bläddrar på här lite så vi hinner se lite bilder. Om vi kan få något på motorutrymmet. Ser ut att vara lite uppdaterad belysning på den också. Stolen såg hel och fin ut. Där stod det ett timtal. 21 207. Kanske stämmer. Lite spricka i rutan. Här vid motorn. Det såg ju också väldigt fräscht ut. Sexcylindrigt. Volvo motor. Bra grejer. Nu har vi sett alla bilderna tror jag. Vi läser vad det står. En 96a. Och de där 21 207 timmarna stämde fungerande när den senast användes. Inga konstigheter. Besiktning godkänd i somras. En L10 lastmaskin, fint skick. Startar mycket lätt, går fint i motor och låda. Inga kända fel, mycket tät och fin. Dieselpump renoverad, ny generator och nya batterier.
Den går i 40 km/h med. Det är bra. Tredje och fjärde funktion. Hydrauliskt snabbfäste, stora BM, hel- och halvljus, AC:n verkar funka med. Motorvärmare och lastarmsfjädring. Ja, inte så dum den här. Extra breda däck. Normalt med glapp. Det finns alltså lite glapp i en sån här. Och den väger cirka 10 ton. Ska vi se om vi har en liten film på den här Ljungby-maskinen. Den kommer här. Ja, det var lite gött ljud där när den vände runt. Och de där breda sulorna blir ju lite maffigt. Den såg väldigt fräsch och fin ut. Vi ska titta på lite extra material strax med när vi har bara kommit fram till ett pris här. Hittade en liten bra film på en sån här Ljungby L10 på YouTube. Vad kan denna kosta? 81 000 nu. Nej, 79 000. Det är nästa bud som är 81. Vad tar det här vägen? Ja, de här är väl ändå ganska poppis. 90, 96. Men det var ju ingen skopa med. Det är lite synd. Det är ju inga problem att skaffa. Det är ju vanligt fäste, men då får man ju lägga ut mer pengar om man inte har skopa redan. Vad landar det här? 150 000 passerade ju. Hur mycket till? Passerade 200 000. Jag är lite skeptisk där. Tror kanske inte att det går över 200 000. Den har ju ändå gjort sina 21 000 timmar. Men fortfarande finns ju mycket att ge. De är ju rätt driftsäkra. Lätt startad och bra verkar den ju också. Så jag tänker kanske att någonstans däremellan. Och då är vi på 175 000. Skulle det kunna vara en bra gissning? Jag tror det känns så. 175 000 på den fina. Det är klart, de här däcken är ju inte billiga. Sen är väl frågan om man vill ha så breda däck. Det kanske är lite opraktiskt om det är trångt där man ska köra. Kör man på lite åker och sådär så är det ju väldigt bra. Står i Borås gör den där. Ja, intressant maskin faktiskt. Men jag tror jag behåller mina 175 då. Det är väl ganska lätt att hitta nya sulor till en sån där. Om man nu vill det. Så jag gissar på mina 175. Och vill ni gissa, skriv Ljungby och en peng. Så jämför vi nästa vecka vem som är närmast. Nu lovade jag ju lite extra material med. Och det ska vi kika på. Jag kollade lite på YouTube och hittade ju en trevlig Ljungby L10 här som var ute och plogade lite. Med en spetsplog. Det är ju inte så jättevanligt här nere i södra Sverige där jag bor. Men i norra Sverige är det väl ganska vanligt att man kör med spetsplog när man får de här mängderna med snö. Så att här har vi en kanal som heter BM 1113. Maskin och tunga fordonsfilmer. Och det den kanalen, där finns det massa gött att titta på. Hur mycket som helst. Och det är ju massa med prenumeranter där som kikar. Så att den rekommenderas. Jag kommer bara bjuda på ett smakprov, sen lägger jag länken i beskrivningen. Vill ni se hela den här filmen och hitta till den här kanalen så går ni i beskrivningen och så hittar ni filmen där. Precis som att ni hittar alla aktionerna där uppradade. Snyggt och prydligt i en rad i turordning och så kan ni komma då till Klaravik eller Retrade här och titta mer på bilderna eller gå in och buda om ni känner för det.
Nu ska vi kika på det här filmen från den här YouTube-kanalen. Ett smakprov blir det bara. Här kommer det. Det är tufft att bryta sig igenom snön, särskilt när man inte har snökedjorna på. Och så var det ju inte i det här fallet, annars hade det nog gått betydligt bättre. Men det är ju inte alltid man hinner få på dem, eller utav andra anledningar inte vill använda det. Ja, lite kul film, så gå gärna in och kika på hela här och titta mer på BM 1113 här. Det finns massa kul att se. Bra, då hoppar väl vi vidare till nästa objekt och då har jag hittat en lastbil. Vi ska kika. Så där ser den ut. Det här ser väldigt intressant ut. En liten äldre Volvo FL6 med lastväxlare. Det här ser ju ut som ett smidigt ekipage. Vi ska kika på bilderna. Se om det är lite för slitet eller om det är fortfarande ganska användbart. Vi snurrar här bland bilderna lite. Ser ut att fått en ny dieseltank. I och med att den är gul. Och sen är det ju ett flak här. Som troligtvis följer med. Det har ju varit med. Lite buckligt i botten här. Men inget extremt. Hyfsade däck där. Hur ser det ut här under? Det är lite ytrost och sådär. Men det ser inte ut att vara någon katastrof ifrån vad jag ser. Ser väl ganska okej ut. Lite ytrost här och där. Maxlast 5550 kilo. Om det stämmer. Lite ytrost. Även på flaket. Över kroken. FL6 Turbo. Här ser man ju också ett registreringsnummer. Om det är så att man vill gå in och söka lite mer. Och se vad det kan finnas för historik på en sån här innan man lägger bud. Men det såg ut som hytten hade klart sig hyfsat och ramen ser ju inte jätterostig ut. Så det kanske inte är så tokigt det här. Får man ju faktiskt säga att det kunde se mycket värre ut. Ingen gravrost som syns här. Nej. Då ska vi se hytten. Det var något överdragsklädsel där i alla fall. Den har ju några år på nacken och det är ju en automatväxel. Låda i den där. Och här kan man styra antagligen utifrån lastväxlan då. Och en gammal hedlig Siemens mobiltelefon. Den var ju cool. Sånt där är ju roligt. Från liksom tiden när det begav sig med den här lastbilen. Då var det riktigt lyxutrustat. Växelspaken här. Och här ser vi. Har den här gått 29 000 mil bara då? Eller har den ju gått 129 000. Men med tanke på skicket så kan 29 000 mil stämma. Ja. Det här såg väl intressant ut. Det är en 87a på 152 hästkrafter. Och. Ja, det verkar stämma. 29 000, drygt 29 000 mil. Automatlåda. Och max lastvikt var 5500 kilo. Och totalvikt är 11 ton då. Två nycklar finns. Och flaket ingår. Och det är 2,43 brett och 4,30 långt. Inget jätteflak.
Vad står det här då? Spricka i framrutan och så finns det lite småskavanker. Men det verkar inte vara så mycket. Såg ju rätt schysst ut. Vi ska kolla på bilden och lyssna här. Eller titta på filmen och lyssna. Ja, det där verkade ju funka utmärkt. Och motorn lät ju väldigt fin i den också. Det där känns som ett litet, den ser lite så här småskabb ut på lite håll, men verkar ju faktiskt vara helt okej. Okay. Så här kan man nog plocka ganska många mil i en sån här lastbil. Och vad vill man betala då? Men det är nog en del som kan vara intresserade. Det måste ju vara skattebefriat också. Så det är väl en fördel. Så här kan det nog vara lite sug efter en sån här. Även om budet bara är 300 än. Så tänker jag att det kommer nog kosta lite. Kanske lite, var den besiktad? Det måste vi se. Jajamän. Fram till årsskiftet. Så den här bara handla och ta bussen till Mjölby, står den. Och sen kan man köra den här. Så det är ju positivt. Då går den säkert att besikta hyfsat lätt igen. Inga större saker säkert. Ja, men är det lite över 50 000 på en sån här då? Det kryper nog upp dit. Det tänker jag nog. Det kan nog passa många olika verksamheter det här. Och så att flaket är med också. Ska jag gissa lite? Ska jag gissa på 60 000? Är det för snålt? Kan det gå upp till 75? Det skulle det ju faktiskt kunna göra. Men ibland är ju gamla lastbilar inte så populära heller. Men jag tror ändå här att, men jag drar nog till, det är ju lastväxlare liksom, det är ju himla bra. Ja, men jag ska nog säga 65 000. För var det ju inte så många mil heller. Det kanske är underkant. Men ja, jag får dra till med 65 000. Ni kanske ska gissa på ett högre eller lägre. Vad tänker ni? Skriv en gissning. Skriv Volvo FL6 så vi håller isär om det dyker upp mer Volvo-grejer här så jag vet vad ni har gissat på. Ja, det ska bli spännande. Jag tror faktiskt att det här är en bra lastbil. Och då ska vi se om det märks i budgivningen. Så det blir spännande att se nästa vecka vad det här tar vägen. Ja, vi går vidare till nästa objekt. Och nu var det nyare grejer. Här var det en fräsch traktor, en John Deere 7530. Ja, jag gillar ju de här lite maffiga, rejäla traktorerna. De är lite coola. Och här har vi då frontlyft och PTO fram till och med. Ser ju väldigt modernt ut, även om den säkert har några år på nacken. Vi ska titta på filmen strax. Vi ska kika på bilderna här, va? Snygg traktor. Har nog också fått sig lite uppdaterade fälja här med lite färg. Ser ju fräscht ut då. Men den ser ju väldigt lite sliten ut här bak. Väldigt fräscht. Men den ser ut att gått på ett större jordbruk. Och rejäla åker här bakom. Och det kanske sliter lite mindre. Än om de går i skogen och på de här små åkrarna. Ser ju fint ut. Den här ljusbruna inredningen kan man ju tycka olika om.
Men så ser det ut i alla fall. Väldigt bra förarkomfort tror jag att det är oavsett. En riktig fåtölj och det här joystick och knappar här. Väldigt ergonomiskt och bra. Där kan man sitta många timmar på åken. Och det blir det också, så det är ju viktigt. Och här är det lite datorer och grejer ut alla möjliga slag. Även en stereo. AC ser det ut att vara. Här har vi fronten. Den har ju frontlyften använts lite grann. Och lite småskav och sånt där. Men det är väl inga större konstigheter. Bra belysning runt om. Bakdäcken ser ju fina ut. Inte mycket att klaga på här faktiskt. Ser väldigt fint ut. Vi kan väl göra så att vi kikar på bilderna åt andra hållet lite snabbt med. Ibland kan man ju upptäcka något annat där. Nej, det var ungefär. Vi ska se vad det står. Den här är från 08 då. Då har den ju ett antal år här. 12, 16 år. Det såg det inte ut som. Den såg väldigt fräsch ut. 6410 timmar. Och motorn är på hela 203 hästkrafter. Det är maffigt. Och hastigheten är 40 km i timmen. Mycket bra. Vad står det mer här? Totalvikten är drygt 12 ton. Och här har vi utrustning. Det här är mycket. Frontlyft, kopplingsvis framback. Framaxelfjädring. LED-belysning. Den är förberedd för GPS och autostyrning. AC, hyttfjädring. Sen är det mycket standardgrejer här. Vi ska se om skicket här. Vad har de skrivit? Oj, oj, oj. Här är någon pedant. Aldrig haft skor i hytten. En sån traktor vill man ju ha. Någon som har varit otroligt noggrann. Och inte haft skor i hytten. Ja, nya speglar med vidvinkel. Det har hänt lite grejer förra året. Nya däck. Nytt bränslesystem, alla ledningar och filter, ny matarpump, nya styrstag höger och vänster, renoverad topp och renoverad turbo. Ganska mycket reparationer på ändå ganska lite timmar. Men så är det på de här kanske. Jag kan inte så mycket om de här nya traktorerna. Men jag vill ju se filmen i alla fall här på denna traktor. Så den kommer här. Där drog den igår iväg mot gården här. Det kanske är där den hörde hemma. Ser ju väldigt fint ut här. Ser ut att vara i ganska långt söderut. Ja, det där var en fin traktor. Oj, oj, oj. Den blir kanske inte jättebillig. Det här kommer ju kosta lite. Trots att den inte är ju helt ny då. Den var från 08. Men ni ser priset. Det har tuffat iväg redan. 284 000. Men det är klart. Ska man köpa en ny traktor, då är det ju många miljoner ibland i den här storleken. Så här kanske man kan få en traktor som är fixad med både bränslesystem och vad var det, turbo och toppen fixad. Så det kanske den har tagit. Och nya däck. Ganska nya däck i alla fall. Mm. Man förstår ju att det här kommer kosta lite. 284, det är snart 300 och jag tror att det blir rätt snart 400 också. Den stora frågan är, går det över 500? Den där är ju också då i lite pedantskick säkert då i och med att man inte ens haft skor i den. Ja, vad ska man tro? Då drar det nog en bit. För det var ju inte så hemskt mycket timmar. Vad var det? 6400. Det är ju möjligt att plocka många mer ur den där
Så det kostar nog 400. Ska jag säga 475? Eller är det för högt? Man har ju lagt lite pengar på renoveringar och däck och så här. Och ja, med risk för att det blir högsta laget så tror jag att jag kommer gissa på de där 475. Intressant. Undra vad det blir. Prova ni att gissa pris också. Skriv JD 7530 och en peng. Ni kanske tycker att jag drog till mig för mycket med 475. Gissa då lite lägre. Mm. De här dyra, stora, nya maskinerna är svårgissade, men det är väldigt kul om man kan gissa rätt. Gör ett försök. Jag har gjort mitt. Vi hoppar till nästa objekt. Då var det äldre grejer igen. Nu har jag hittat en bandlastare här. En Caterpillar 955H. Det här är ju... En sån här skulle jag ju bara vilja ha. Någon gång ska jag nog ha en sån här. Frågan är om det är den här. Det tror jag kanske inte. Vi ska kika på bilderna här i alla fall. Den här ser ju faktiskt ganska fin ut. Kolla banden här. Eller... Så ser den ju liksom... Ser väldigt fräsch ut. Skopan ser också bra ut. Kolla på skopstålet där. Ser väldigt rejält och kraftfullt ut. Men sen är den ju lite luggsliten här i utskiktet. Avgasröret har den ju dock fått lite uppdatering på. Så ska det ju se ut. Mm. Det är väl ingen... Eller... Nej, det här det är tanken som är här bak. Det är hydraultank och dieseltank. Men det ser inte ut att vara någon sån här hydraulisk vinsch som det brukar vara ibland. Det kan ju vara bra när det är det. Den var nog inte där. Annars ser det väl inte katastrofdåligt ut. Inte massa kladd eller trasiga grejer här. Ser rätt komplett ut. Trasig framruta. Lite andra rutor. Ja, lite slitage är det ju. Men den här har nog använts ganska mycket så att den ser ju inte helt kaputt ut. Någon boxervajer där eller vad det är. Drivkransarna ser slitna ut. Men det beror ju på hur mycket man ska köra. Kör man bara lite så kan det där säkert funka ett bra tag till. Annars får man byta. Ja, lite kladd och sådär, men det är ju inte så farligt. Motorn här, fyrcylindrigt. Med turbo ser det ut att vara. Ja, men trevlig maskin. Vi ska se, var det någon bild åt andra hållet här som vi vill titta på. Lite invändigt här. Jag hade lite mer spartanskt än på den här John Deere-traktorn, va? Men sitsen var ju hel. Och det är ju faktiskt hytt på den. Det är ju inte alla de här där det är på. Jag tycker den är charmig. Jag gillar den. Vad står det då? Fungerar med mindre fel. Bandlastare. Starta enkelt, går bra. Någon gång på 60-talet. Man har reparerat lite 2021. Nya batterier, ny sittdyna. Nytt stål på skopan. Ja, men det såg vi. Det var fint. Skopbredd cirka 2 meter. Den väger cirka 14 ton. Lite glapp och läckage förekommer. Belysning och funktion och vissa rutor trasiga. Så kan det vara. Vi ska väl kolla på filmen då. Här kommer den här.
simmar nästan ur bild här. Men det där såg väl bra ut. Det var inga större konstigheter. Gött ljud i motorn tyckte jag också. Härligt. Mm. Vad kostar den då? Hmm. Det är ju inte någon rafflande budgivning än så länge. Budet är ju 100 kronor. Tror knappt, eller om det inte är något bud. Ja, så här finns ju möjlighet att kanske få den här till ett bra pris. Svenljunga står den i. Men vad ska jag gissa att den kostar? Det här verkar ju funka. Lite små skavanker. Vad kostar de här då? Kostar de 50 000? Eller är det för mycket? Borde ju göra det. Fungerande skick. Inga katastrofdåligt. Det var drivkransarna där vi kunde tycka lite spruckna rutor. Men annars var den ju fullt funktionabel. Visst kan det kosta 50 000. Men det kanske... Ja, det beror ju på. Vad ska jag säga? Ja, jag får väl ändå gissa på de där 50 000 då. Det tycker jag ju den ska kosta när den funkar och var i bra skick. Så det blir min gissning. Gissa gärna du också. Dra till med något. Skriv katt 955H och en peng. Vi kör nästa. Titta här. Riktigt trevlig liten skotare här. En skotare Terry 34C 8VD från 2019. Kika på bilderna här. Den här ser ju fantastiskt fin ut. Movie kran ser vi att det är. Och det är band både fram och bak på den där. Det här är ju en smidig maskin som är bra framkomlighet. Och kolla in vinschen där i fronten med. Sitter ju lite utsatt där, men det är ju ändå bra att ha den. Även om kanske inte just den här maskinen behöver så mycket draghjälp, så kanske man behöver vinscha in något träd som hamnat lite långt bort. Titta här. Fantastiskt fin förarmiljö ser det ut som. Inte så där jättemycket knappar och datorer överallt känns det ju som. Ibland känns det ju som ett flipperspel i de här nyare. Nej, trivsamt och bra. Här är några datorer också. En backkamera och lite. Stod det några timmar eller något här? Ja, 6298 timmar. Det var ju lite ändå. Ser ut att vara fint skick. Här har vi vinschen, banden, hjulen. Registrerad är den. Ja, ser fräscht ut. Kylare här. Den ser ju inte trasig eller helt bucklig och lagad ut. Caterpillar-motor ser ut som. Gult är det. Här står det lite uppgifter. Det står katt på filtrerna. Och det var reggplåten. Ja, men den där såg väl jättetrevlig ut. Vi läser. Det är en Terry. Men det är en 18 enligt typskylten. Men modellen är väl då 19 kanske. 74 hästkrafter. Drifttimmarna stämde. 6298. Gör 17 km i timmen. Längd på kran 6,7 meter och lyfter 450 kilo där ute. Totalvikten är 8,5 ton. Backkamera, AC, dieselvärmare, vinsch, LED, arbetsbelysning och radio. Inga konstigheter. Ja, det där är ju en jättebra maskin. Vi kollar på filmen här.
Ja, det där såg jättefint ut. Den ser ut att vara ett fantastiskt skick. Med ändå 6000 timmar på mätaren. Som jag tror det var här, va? Ja. Nästan 6300. Ja, riktigt fin maskin. Det där är nog många som är sugna på. Både självverksamma och professionella kan ju ha den där. 104 000 är budet nu. Det där kommer kosta. Vad kan jag tänka mig här? Det här är ju en sån C-maskin med. Och om jag förstår rätt så är det en kombimaskin då. Så den där går att använda som skördare också. Även om inte just den här har något skördartillsats eller så. Men C tror jag står för kombinationsmaskin. Oavsett det så ska jag gissa ett pris. Jag tror att den här kostar någonstans mellan 500 000 och 1 miljon. Och då hamnar man ju på 750 000. Och jag tror att det är nog... Den kommer nog inte säljas mycket under det. Om den ska bli såld. Så därför tänker jag gissa på 750 000. Tycker du något annat? Då skriver du Terry i kommentarsfältet och en peng. Och så gissar du på vad du tror att slutpriset blir. Här har jag ju också varit och hittat lite extra material. Jag vill ju såklart se den här i skogen, hur den funkar. Så här har jag varit och hittat. Och den här kanalen, det är ju Klaravik. Så att här är någon liknande maskin. Som de har sålt för, ja, kanske länge sedan. Men det var en bra film i skogen, så jag tänkte vi kör den här filmen. Och jag lägger ju länken till den här filmen också, så att ni kan se hela. Det här blir bara ett smakprov. Vi kör lite. Så kan det se ut. Det kommer ju även här i filmen när man kör med en sån här som skördare sen. Så det kan man ju kika på själv sen. Men det här är ju en fina, fin maskin alltså. Jättesmidig och lagom storlek för gallringsuppdrag. Och även slutavverkning för en självverksam. Funkar ju alldeles utmärkt. Ja, men jag tycker vi lämnar Terry. Tänk nu på att lägga in en gissning. Vad ni tror att slutpriset kan vara. Skriv i kommentarsfältet. Bra, bra. Vi tar nästa objekt. Och då var det nog dags för den här som vi hade på framsidan. Här har vi den. Hydrocopter NE Amfibian 3000 med trailer. Vad är detta? Jag har inte sett en sån här innan, kan jag säga. Det här är ju någon typ av... Jag vet inte, måste säga det är taxibil som rör sig både på land och hav. Ja, ovanligt fordon. Vi ska kika på bilderna här, får vi se om vi begriper någonting. Den har ju alltså hjul här som kan fällas ner och då kan man köra den på land. Den drivs väl av den här propellen som sitter här bak. Och så är det ju roder då väl som man svänger med. Man vill ju kanske inte gå för nära den där då. Det är ju säkert ett ganska rejält säkerhetsavstånd. Och den här ser ut att ha gått i någon typ av... Är det här, jag kan inte sådana här symboler. Men det ser ut som någon typ av riksvapen eller något vapen för ja, marinen. Eller vad kan det vara, kustbevakning eller något sånt här. Ja, det kan säkert någon av er. Jag kan det inte. Vet ni vad den där symbolen betyder så skriv det i kommentarsfältet. Det är kul att veta. Sjöfartsverket, det är säkert det då. Pilot Sjöfartsverket står det på. Ja.
Ja, väldigt speciell. Och här är den märkt då. Sjöfartsverket med. Ja, det var ju väldigt tydligt där. Motorn här ser ut att vara. Ja, det är nog bara ena sidan där. Så det är nog en V6 i den då. Då är det nog lite gött ljud där. Är det andra sidan här då? Det är det nog. Och lite saftblandare på också. Och så den här trailern också, så man kan flytta den. Det är ju himla praktiskt när man ska hämta den. Och sjösätta och sådär. Eller behöver man sjösätta en sån här? Man åker själv. Både på hav och land. Ja, väldigt speciell. Ja, och här har vi inredningen då. Med ratt och lite instrument. Ja, kanske inte det där ser ut som vilka vanliga plaststolar som helst om man har knäppt dit. Det kanske inte var den bästa komforten. Ja. Ja, det är ju ett otroligt spännande fordon. Hydrokopter. Sjöfartsverket. Båt 806. Tillverkare Nils Eriksson. Jag googlade ju på de här för att få fram lite information. Och de är tydligen tillverkade under, ja, men nästan 20 års tid. Från 70-talet fram till, ja, slutet på 80-talet. Och gjorda i en drygt 100 exemplar. Häftigt. Gjorde väl en 50 knop om jag hittade rätt då. Ja, vi ska läsa vad det står här. Den här är från 78 då. Ja, det kan ju stämma. En Ford V6. Har bara gått 432 timmar. Det är ju inte farligt. Skidor, extra skidor, kärra 30 km timmen, lanternor, dokument medföljer, endast provstartad av nuvarande ägare. Tempmätare i funktion. Senast service 6 år sedan, så den kanske har stått ett tag den där då. Men den ser ju faktiskt fräsch ut. Inga stora skador i alla fall. Och här har vi ett intresse. Priset har ju faktiskt gått upp lite. Vi ska se om vi hade en film här också. På den här. Det här vill vi ju se. Det där var väl helt otroligt. Till slut fick han fart på den där propellen och drog iväg. Sänkte ner hjulen och åkte. Ja, det är ju helt fantastiskt. Ja, det där är ju. Ska man ha något ovanligt så ska man ha en hydrokopter. Jaha, vad kostar det här då? 15 500 nu. Det kommer ju säkert dra iväg lite. Det kan nog locka en del. Och man kan ju faktiskt använda den och då blir den ju ganska praktisk. Den funkar ju. Ja. Kostar det 50 000? Kanske. I och med att det redan är 15 och 5. Jag tänkte kanske inte så mycket från början. Men nu har det ju faktiskt dragit iväg till 15 och 5. Kanske sticker iväg ännu mer. Men jag får nog vara lite försiktig. Så jag kanske ska säga. Ja, men jag tror jag säger 50 000.
moms tillkommer. Ska man ju tänka på också. Den står i Flen. Ja, men den där är ju helt fantastisk. Ja, det här kommer bli spännande. Tänk om det drar iväg. Det kanske drar iväg till 100. Det är ju ovanliga grejer. Gissa gärna ni också. Skriv hydrokopter. Och er gissning. Ja. Ja, så häftig alltså. Vi ska väl också då kika på lite extra material. Jag var ju tvungen att söka på YouTube och se om det fanns något. Och det fanns väl en hel del filmer. Men jag hittade ju en här som var så himla trevlig. Heter ju Oscar Axhede, den här kanalen. Så att jag kommer ju visa ett litet smakprov. Sen lägger jag länken till Oscar Axhedes YouTube-kanal i beskrivningen. Och så kan ni gå in och se den här filmen och kanske fler filmer som Oscar har där på sin kanal. Vi kör den här utan ljud. Får vi göra. Men vi kan titta lite bara på bilden här. Det är ju ganska fint. Här ska vi se. Så här reser man upp den då från marken. Och nu är det ju skidor på. Som att man är på en sjö här. Och det känns ju som att det går lite undan. Det är lite engelsk textning här nere också. Ja, vad säger ni? Vilket fordon. Och här kör man på, det är väl is det här också, men med vatten på. Ja, jag tycker den är häftig. Ja, jättefrän. Så gå gärna in och kika på den här filmen och då kan ni ju ha lite ljud på också. Det där var en udda pjäs. Sånt där är kul när det dyker upp. Sånt man inte ser varje dag. Så den plockade vi med så att vi får gissa lite. Hopp, vi får se nästa vecka vad det där tar vägen. Det vi ska hitta på nu är det här. Då var det dags för veckans vrak. Och har ni nu hängt med lite och tittat så kanske det är någon grej ni saknar. Och då tänker vi, vad var han sa nu om det där vraket? Det kanske inte var ett vrak, men jag tycker att det ser ut som ett vrak. Och ni kommer känna igen det nu. För det är ju den här. Den var ju med på första sidan. Och det här ser väl ut som ett vrak. Sen är frågan om det är det. Det är alltså en skotare, en Kockum Nordverk KS 875. Hette väl kanske mer bara Kockum sen. Men om det var, jag vet inte riktigt historien där om det var Nordverk från början eller om de köpte upp varandra eller på något vis. Det kan säkert ni. Vi ska titta på bilderna på den här otroligt maffiga skotan. Kolla här. Alltså den här är en riktig bjässe. Någonting från 70-talet känns det som. Som har riktigt stor lastyta här. Och den kranen här som man ser, va. Så himla rejält byggd. Men det är klart det väger ju lite. Och så ser den ju lite speciell ut med den här framaxeln som sitter så på något vis långt fram känns det ju som. Mm. Men det ser ju, alltså det är ju det här, det ser ut lite som ett vrak. Men jag tror inte att det är ett vrak. Men vi kallar den för veckans vrak i alla fall. Just med tanke på hur den ser ut. Och åldern. Fin grip här. Kockum Söderhamn står det här. KS 875. Undrar vad det här Nordverk. De fick in det då. Och här är belysning på kranen till och med. Bakdäcken är så ganska fräsch ut. Den är ju inte så farlig den här. Här sitter det nog en. Det här är en Scania motor tror jag. Tycker det ser ut som det.
Utan turbo. Det är det. Framdäck, lite sämre skick. Ganska mycket sämre skick. Det är en riktigt maffig maskin det här. Det måste vara en otrolig framkomlighet, även om den säkert är lite klumpig. Men här får man med sig mycket ur skogen i ett lass. Ni ser så rejält byggt det är. Förarmiljön finns det säkert lite att önska kring, men stolen ser ju ganska hel och fin ut. Ja, men jag tycker inte det var så farligt. Ser ganska okej ut. 7157 timmar kanske. Om det stämmer. Här, instruktionsbok. Det här, Kockum Nordverk, KS875. Så var det. Och här var det lite data som man kan få. Oj. Vi ska alldeles strax titta till den där filmen också. För det är ju väldigt spännande att se. Och höra. Den är från 72 alltså. Mätarställningen är okänd. Den är på 140 hästkrafter. Det är ju ändå ganska rejält i skogen. Men får man på mycket last där va, så väger det ju lite. Totalvikten 10 ton. Det låter lite lågt. Kan det stämma? Tomme kanske, möjligtvis. Men inte med last, det låter omöjligt. Ja, den har varit i bruk här under 2024 i sommaren. Gått som gårdsmaskin i vedhantering. Det är en rejäl vedmaskin får man ju säga. Kända anmärkningar, lyftkolv och gripkolv fuktar fastsvetsat utskjut. Så att lite vrakkänning har den ju, men den funkar ju. Bromsarna är okej. Det kan ju vara sånt som strular lite. Så att det här såg väl kanske ändå okej ut va? Det är inte så mycket vrak, även om det ser lite vrakigt ut. Vi tar och kikar på filmen här nu då. Nu ska vi lyssna och se på en Kockum Nordverk. Ja, det var bra surr i den. Nu har man nog stängt av maskinen här och visar lite. Det var Jonsered kran. Kända komponenter. Det är ju faktiskt bra. Ja, den där såg inte tokig ut, trots att jag kallar den för vrak. Det ska bli spännande att se vad som händer med den här skotan. Alltså, budgivningen är ju på 100 kronor. Det är inte mycket. Och det är klart, det är äldre grejer. Men det brukar ju funka att hålla det här. Kör man inte så ofta så gör det väl inte någonting om det står ett tag. Inte mycket elektronik som krånglar här. Det är nog bara att hoppa i och köra. Torsby finns den i. Och vad kostar den? Då är man på det igen. Ja. Jag skulle väl gissa att det här kostar kanske någonstans. Kostar det 50 000? Det kanske inte gör det riktigt. Men kanske. Det är ju kända grejer och bra grejer. Scania motor, Jonsered kran. Det såg lite otäckt ut där på de här slangarna vid utskjutet. Det skulle man ju kanske behöva fixa till.
Men jag tror ju inte att det blir så mycket mer än 50 000, utan jag tror på de 50. Det känns där. Skulle kanske kunna vara lite lägre. Skulle kunna gå upp mot 65-70 också kanske. Men jag kommer gissa på mina 50. Och så får ni gissa på vad ni tror. Ni kanske bara tror på 25 000 på Kockum Nordverk. Det kommer visa sig nästa vecka. Gissa gärna i kommentarsfältet, så ska vi redovisa det här sen nästa vecka när vi gör en ny film. Mm. Så, jag släpper ju även lite shorts på de här objekten vi har tittat på. Det blir alltså 8 stycken shorts under helgen. Oftast på söndagar gör jag dem. Då tittar jag till objektet. Hur går det med budgivningen? Så kikar vi lite på det. Hur det är och hur min gissning ligger till. Så det kan man kika på om man känner för det. Annars så var det ju det här jag tänkte bjuda på. Och är du nu så att du tycker att det här var bra, så prenumerera gärna på kanalen om du inte gör det. Och tryck på den där gilla. Så blir jag jättetacksam. Så, det var det hela. Tack för att ni har tittat. Hej då!